Ja, här sitter jag i min studio. 1994 var jag med i Sikta mot stjärnorna och jag var 22 år då. Välkommen Kalle, du kommer ifrån... Jag kommer ifrån Linköping. Linköping. En grej som var väldigt rolig under programmet var ju när Lasse Holm höll upp den här Carl Banal-skivan som jag hade gjort. Och frågade lite om texterna och framförallt då korvmördare. Korvmördare, vad handlar det om? Det handlar om att behandla dem väl helt enkelt. Ja, ja. Man kan ju äta en korv, men man måste ju ha respekt för den. Korvarna stoppas ner i fabriken i mörkar. Sen äter vi upp dem. Korvmördare! Så hela intervjun blev ganska rolig. Även om jag såg lite... tunt ut i min skinnväst där som jag tydligen hade på mig. Men så såg jag ut på den tiden. Jag har jobbat vidare med musiken och undervisar även i, inte just nu, men har undervisat mycket i elgitarr och i musik då på främst estetisk gymnasium och kulturskolor och sådär. Så här håller jag till, jag bor fortfarande i Linköping och ja, det är mycket musik som upptar mina dagar. Tack för mig, over and out, yeah. Bara varandra vi.